Är vi igång? Klockan är slagen ett, så att det är dags att dra igång det sista seminariet för Nationella brottsofferveckan 2024. Ni ska alla vara hjärtligt välkomna till den här rättspolitiska debatten som vi ska ha här under eftermiddagen, en timme lite drygt framöver här. Ska vi prata frågor som rör brottsutsatta och brottsoffers rättigheter och möjligheter till hjälp, stöd och skydd på lite olika teman här som alldeles strax kommer bli solklart för alla inblandade. Välkomna ska ni vara, ni som är på plats här på Space i Stockholm och även ni som är med och tittar digitalt. Ni har ju möjlighet att delta på lika villkor naturligtvis. Här inne om ni vill ha en fråga, en kommentar är det bara att räcka upp handen. Och digitalt på Zoom så använder ni Q&A-funktionen så är det bara att kasta in kommentarer och frågor där så ska min kollega Ellen hjälpa mig att fånga upp dem så gott vi kan här. Så ska vi dra igång det här. Så. Strålande. Jag heter Jakob Emfall. Jag är statsvetare på Stiftelsen Tryggare Sverige. Och för er som inte känner till Tryggare Sverige sedan tidigare så har vi några punkter här som vi tycker sammanfattar oss ganska bra. Vi är en professionell, icke vinstdrivande tankesmedja. Det är väl det som beskriver oss bäst. Vi har inget bakomliggande vinstintresse alltså. Vi har inte heller någon partipolitisk eller religiös bundenhet. Utan vi driver de frågorna, vi bedriver det arbetet som är forskningsbaserat, evidensbaserat, som har belägg där. Det är det som driver oss och att komma med innovativa, nya lösningar, arbetssätt och metoder för att driva utvecklingen på det brottsofferstödjande området i Sverige och det brottsförebyggande, som är de där två huvudspåren som vi jobbar i då. Viktigt för oss att poängtera här, vi tar inga statsbidrag heller, utan är helt oberoende även i den bemärkelsen då. Men i allting vi gör, vi har ett MR-perspektiv i grunden, vi har ett brottsofferperspektiv i grunden. Det är från den, så att säga, frågan, det är från den rörelsen som vi startade 2008, så att det har vi med oss här i alla frågor vi pratar om. Och det är det som naturligtvis präglar de här veckorna som vi anordnar för 12:e gången. Alternativt 13:e gången. Vi har hållit på med det här i alla fall i väldigt många år. Man kan väl säga att det som har sagts under de där brottsofferveckorna, det jobbet vi har gjort sedan vi startade 2008 kan man väl säga har drivit oss framåt och att vi idag står inför de här utgångspunkterna som ni ser på skärmen nu som vi skulle vilja lyfta fram här lite grann i en inflygning. Anser oss ändå ha ett nytt politiskt läge och ett nytt läge kanske för situationen i stort i Sverige vad gäller den inre säkerheten. Alltså det är ett begrepp som vi inte har kanske pratat så mycket om i Sverige. Den yttre säkerheten är verkligen på tapeten, men här tycker vi att det är värt och att även i sammanhanget lyfta den inre säkerheten där vi ser en problematik med organiserad grov brottslighet. Vi ser en trygghetspolarisering i vårt land också, där vi ser att det tenderar vara så att de redan trygga kommunerna blir ännu tryggare, medan de otrygga kommunerna tenderar att bli ännu otryggare. Vi har en tystnadskultur, har vi kunnat konstatera, i vissa områden, städer i vårt land också. Och alla de här erfarenheterna vi har med oss in i detta innebär ju naturligtvis också att vi kan konstatera att vi har en allvarlig situation för brottsutsatta i Sverige idag. Det handlar om att säkerställa att brottsutsatta får hjälp, stöd och skydd. Och där menar vi att vi har en väldigt allvarlig situation idag där vi inte lever upp till dem. Men vi kommer komma in på det här lite grann med en inflygning från Magnus Lindgren alldeles strax då. Och de där två översta, liksom var och en för sig, men även ihop då naturligtvis, gör att de här frågorna som rör brottsoffer och möjligheten att säkerställa deras hjälp, stöd och skydd naturligtvis är viktigare än vad de någonsin har varit. Därför tycker vi att det är viktigt att lyfta in det här brottsofferperspektivet i det paradigmskiftet, i det som sker här och nu, det vi ser och hör mycket om på TV och i media, att vi även fångar in det där brottsofferperspektivet. För det vi har sett, det vi ser i forskning är att det viktiga för brottsutsatta är att bli sedda, att bli hörda, kanske snarare än strängare straff och hårdare tag. Och det kommer väl vara en puck vi kommer att dribbla lite med här under eftermiddagen också.
Sen staten har vi också haft några krav med oss hela tiden. De här tre första har vi haft med oss sedan början, så att säga. Där den första pratar vi om att alla brott måste utredas. Det är något vi har drivit sedan staten, som sagt, och det är väl en ganska egentligen basal grej, en grund för en rättsstat som Sveriges, att alla brott, utgångspunkten i alla fall, bör vara att alla brott ska utredas. Sen om de kan utredas kanske en annan femma, men det bör i alla fall vara utgångspunkten snarare än att det finns olika typer av loopholes vi kan använda för att hitta liksom kreativa sätt att undvika att utreda brotten och istället lägga ner dem i ett tidigt skede eller till och med direkt avskriva dem. Skolan är något som vi har pratat om under den här veckan. Vi kommer prata om det under eftermiddagen och vi har gjort det i många, många år nu. Där vi menar att skolan är en grundbult i det brottsofferstödjande arbetet men också i det brottsförebyggande arbetet. Där menar vi att det måste bli en grund i alla skolor att det finns en nolltolerans mot hot och våld. Att vi bryter det vi ser nu att skolan kanske i många fall är en mönsterbildare snarare för hot och våld. Det är inte acceptabelt. Det är ett viktigt krav för oss. Och den sista här, socialtjänsten måste kunna se till att samtliga brottsutsatta får hjälp, stöd och skydd. Att det inte beror på slumpen. Vad gäller enskild handläggare, resurser som finns att tillgå för tillfället och så vidare. Var någonstans i landet man bor, utan det här måste vara en grundförutsättning också. Värdig en rättsstat som vår. Vi har också nu ett fjärde krav. Utifrån våra samlade erfarenheter så har vi kommit fram till att vi ändå är vid vägs ände någonstans, att det här fungerar inte längre. Vi har hört det så många brottsofferveckor på så många debattkvällar som vi anordnade. Vi har haft över 120 stycken här. Så därför är ett nytt krav också att vi kräver att regeringen också tillsätter, som en del i sitt paradigmskifte, en ny ombyggd, kanske man ska säga, brottsoffermyndighet också. Där man har ansvaret för hela landet, över hela landet att sköta de här frågorna. Så en lokal statlig myndighet som ska kunna professionalisera och se till att vi en gång för alla kan säkerställa att alla brottsutsatta får hjälp, stöd och skydd. Tänker Magnus, du kan få börja smyga upp här så smått om du lovar att inte stå i vägen för skärmen så länge. Så ska vi presentera det här seminariet. Som sagt, vi har en rättspolitisk debatt här framför oss. Fokus är på brottsutsatta. Brottsofferperspektivet har vi med oss. Riksdagsledamot Adam Marttinen skulle varit med, men fick tyvärr förhinder eller är i alla fall inte här idag. Däremot har vi Annika Strandhäll från Socialdemokraterna med oss. Vi har Fredrik Kärrholm från Moderaterna. Hon kommer komma upp här snart också. Och Malin Björk från Centerpartiet. Och sen har vi Magnus med på ett hörn, höll jag på att säga. Men du kommer väl vara inblandad i allra högsta grad. Och jag tänker, Magnus, du ska få ordet först här också och hjälpa mig lite grann att liksom sammanfatta. Men kanske om du vill ta ett längre historiskt perspektiv in i den här veckan, men också bara så här lite kort inledningsvis. Vad har du för förhoppningar nu då på den här kommande timmen när vi har våra Nu ska riksdagsledamöter vi med oss här? lösa alla problem, tänker jag. Ja, det är nu det händer, hörni. Ja. Nej, men ett litet historiskt perspektiv som inflygning kan man väl tillåta sig. Jag heter som sagt Magnus Lindgren och har varit med i min roll som forskare som början av 90-talet och jag har jobbat inom polisen som civilanställd och som polis och som chef sedan början, mitten av 90-talet. Så att jag har jobbat med de här frågorna i teori och praktik sedan nästan hedenhös tid. Och jag tror att jag kan tala för många av oss som var med på den där tiden, att vi trodde nog att vi skulle vara någon annanstans så där 30 år senare. Vi hade en stark kvinnorörelse som har fört upp frågorna på agendan. Vi hade en brottsofferrörelse som kom mycket från enskilda poliser som upplevde en stor frustration och ett grovmaskigt skyddsnät och som därför drog igång särskilda jourer med fokus på alla som har utsatts för brott. Vi har alltså en stark frivilligrörelse där från 70-80-talet. Någonstans där började ju också politiken vakna till och man kan säga att från 80-talets mitt och framöver så var det nästan som en ketchupflaska. Korken gick ur och allt kom samtidigt. Och vi fick mängder med nya lagar om besöksförbud, sedermera kontaktförbud, målsägandebiträde och särskild ersättning till brottsoffer. Och i början av 90-talet så fortsatte det där. Vi fick NCK, Nationellt kvinnocentrum i Uppsala. Vi fick Brottsoffermyndigheten 94. Det var ett tryck i frågorna.
Inte minst från polisens sida också, där jag upplever att inte bara enskilda poliser utan också dåvarande Rikspolisstyrelsen hade tryck. Liksom. Men det bidde liksom inte riktigt det där som vi trodde, utan jag och många med mig menar nog att vi i många stycken kan se en backlash inom brottsofferområdet. Där vi har den här situationen som du beskrev, Jakob. Gangstervåldet, tänker jag. Vi har alltså en mycket allvarlig situation när det gäller den här grövsta brottsligheten. Och 2022 vet vi att vi hade lika många gängdödade i vårt land som i världens huvudstad New York. Alltså tanken svindlar. Hur i helskotta hamnade vi där? Och det har vi nog svaret på. Och vi kan väl återkomma till det. Men också inte bara det, utan även den här då så kallade vardagsbrotten som vi sa. Otäckt begrepp, mängdbrott eller som vi säger livskvalitetsbrotten. Alltså för att det ska vi ju inte tappa att när man frågar företagare och när man frågar medborgare så är det ju inte det där liksom gangstervåldet som i första hand lyfts utan det som alltid kommer på plats 1, 2, 3, 4 och 5 det är de här livskvalitetsbrotten. Det är gängen som har tagit över torget, de misslyckade konstnärerna som är och målar graffiti i det offentliga rummet. Och det är moppar och bilar som kör snabbt på parkvägar. Det där som inga pratar om och ärligt talat ännu färre jobbar mot. Men det som är grunden för det där grövsta. Så att vi har en ny situation som du säger Jakob när det gäller den inre säkerheten i vårt land. Där mycket fokus, för att dra en fotbollsmetafor, vi kanske har någon Djurgårdare och Hammarby och det här. Då hajar ni inte mycket av det här fotbollsexemplet eller Malmöanhängare. Men jag ger mig på ett försök ändå. Nej, men fotbollsexemplet då, att det känns som att nästan alla våra riksdagspolitiker är straffområdet på den här sidan. Där pratar man reaktiva åtgärder. Där pratar man den grövsta brottsligheten och det är högst förståeligt. Men jag och vi känner oss tämligen ensamma på den där andra planhalvan. Vi kan det öppet mål hela tiden. För där är det livskvalitetsbrotten som vi har fokus på. Där är det förebyggande vi har fokus på. Och där är det också stödet till brottsoffren som faktiskt är åter den bortglömda gruppen i det svenska samhället. Och då tänker jag med det här nya inrikesläget då, som du beskriver, Jakob, och som jag understryker. Men lägg då till den här situationen att de som drabbas av brott, enskilda individer, enskilda företagare, många gånger blir utan hjälp, stöd och skydd. Och med parallellsamhället, tystnadskulturen, så förstår jag faktiskt inte att det inte är mer fokus på de brottsutsatta. För det viktigaste vaccinen som vi som rättssamhälle förstås kan ha och göra, det är ju banne med att se till att alla de som drabbas av brott åtminstone får hjälp, stöd och skydd. För då kanske man har större förståelse för om polisen väljer att direktavskriva. Om våra defensiva åklagare väljer att inte väcka åtal eller om domstolarna hela tiden hamnar i den nedre straffskalan. Men det som idag sker för enskilda företagare och individer, det är ju att man dels utsätts för brott och sen inte får brottet utrett och sen inte får hjälp och stöd och skydd. Då är det inte konstigt att vi hamnar i det där parallellsamhället, tystnadskulturen. För att vi vill ju att människor ska anmäla brott till polisen. Vi vill att människor ska ställa upp och vittna. Vi vill att man ska våga och vilja prata med polisen. Men det kommer ju inte ske av sig själv, utan det förpliktigar ju. Och det kan vi inte lösa med några jäkla kommunikationsavdelningar och alla dessa kommunikatörer. Utan det är inte bilden som är det viktiga, utan det är ju det faktiska förhållandet. Och det är väl där jag tror att vi måste hamna tillbaka. Och tänker några av de här sakerna, jag har haft förmånen att vara med här varje gång och lyssna eller prata. Och vilka har vi haft under veckan då? Ja, men vi har haft professor Margareta Hydén som, nu är hon inte här så jag ska väl inte säga det, men som har varit med sedan Hedenhös tid. Hon har varit med längre än vad jag har till och med. Vi har professor Lars Trägård som har pratat tillit och det är nog ett begrepp som jag hoppas att vi också kan föra in i den här debatten. Vi har haft med journalisten, debattören Lars Åberg, professor Inger Enqvist och pratat skolan och det. Och jag tycker att det finns en röd tråd i alla de här olika seminarierna, även om vi har pratat brott mot näringslivet eller skolan som brottsplats eller internet som brottsplats. Och lite är av det där tilliten, liksom det är ett nytt Sverige, hörni. Det är ett nytt Sverige och det har gått ganska snabbt.
Och den där tilliten som vi kanske, och tryggheten som vi tog för givet, det kan vi inte ta för givet idag. Och jag tror att det är lite så här, trygghet är som syre. När det finns där, då tar man det för givet. Men i samma stund som det blir syrefattigt eller otryggt, då tenderar det att bli den viktigaste frågan. Och där är vi nu. Och jag välkomnar samtidigt den här, jag har följt riksdagsdebatten här på ett tag, både Shekarabi och Strömmer har ju sträckt ut handen till varandra, upplever jag också. Att kanske är det lite med fokus på brottsoffer framför allt. För brottsoffer är den glömda gruppen i samhället, men också inom politiken, upplever jag. Så att jag har höga förväntningar på den här debatten och på Precis, och det är Moderaterna. det. Ja, men precis, ja. Där har vi ju lite citat ju, som vi har ändå kunnat plocka upp på senare tid, som ändå visar på detta kanske, att vi börjar närma oss och att det ändå finns kanske en politisk enighet till viss del i alla fall i de här frågorna, där justitieminister Strömmer på Folk och Försvar här i tidigare januari, eller förra året var det kanske till och med, sa att brottsoffrens upprättelse och samhällets skyddsbehov måste stå i centrum för rättsväsendets arbete för att försvara det öppna och fria samhället. Och att man tillsatte ju sen en utredning också för att kartlägga det samlade brottsofferstödet i landet. Och säger där att det finns idag väldigt stora brister. Shekarabi, rättspolitisk talesperson för Socialdemokraterna, säger samtidigt att vi måste samarbeta, sätta brottsoffrens behov i fokus. De behöver hjälp här och nu. Vi måste tillsätta en task force som åker till orter där folk drabbas av brott och koordinerar brottsoffrens behov. Och att vi måste tänka i nya banor i svensk politik. Det tolkar i alla fall jag som att man ändå öppnar upp för någonting mellan de två stora, två av de kanske tre största i alla fall partierna här för att närma sig varandra i de här frågorna. Så vi kan väl se om det kommer bli så lite grann. Jag tänker att Fredrik, Malin och Annika, ni får gärna komma upp och ställa er här. Och Magnus, du kan väl ställa dig lite grann på flyen så. Och sen får du ställa dig bredvid Magnus och Annika där, jag är rädd, för att ni behöver dela mikrofon. Och i övrigt så är det valfri placering. Så, och då får Magnus kanske klämma in sig däremellan då i så fall. Okej. Så gör vi. Jag förstår. Ni andra har myggor, ja. Perfekt. Det är dramaturgin här. Ja, men bra. Magnus, du får du ändå kicka liksom igång detta också. I måndags pratade vi om paradigmskiftet som vi pratade om så mycket i politiken ju vad gäller de här frågorna. Vi pratade om att vi kanske hade kommit till vägs ände för brottsofferhanteringen i landet ju. Vad det gör för tilliten kom vi in på här under seminariet under förmiddagen också. Kan inte du liksom, vad tog du med dig från det seminariet och vad vill du bolla in här till våra tre riksdagsledamöter kopplat till den här frågan? Ja, nej men ibland hamnar man ju i det där, liksom många hamnar i det där negativa, att det går inte. Och är det någonting som jag och vi från Stiftelsen Tryggare Sverige känner oss om, det är som den sista optimisten. Vi inte bara tror att det går, vi vet att det går. Samtidigt då så är det vissa saker som vi nog behöver skruva på. Det tycker jag framkommer i de här seminarierna. Alltså på 90-talet, vi kunde inte säga det kommer inte gå att lägga det här ansvaret på polisen. Eller det kommer inte gå att lägga det här ansvaret på en socialtjänst som bara har ett gärningsmannafokus. Men det vi kan säga idag var ju att det gick inte. Och det innebär att ska man prata om ett paradigmskifte så måste man ju också involvera de som drabbas av brott i det. Och därför tror jag att tiden är mogen att bryta upp de här gamla systemen. Och vi har en liten, liten tyst myndighet där uppe i norr som heter Brottsoffermyndigheten. Den kan man med ganska små medel få lite fart på och göra regional och se till att de blir mer operativa. Det vore ett paradigmskifte på riktigt och det tar jag med mig som en röd tråd tycker jag när vi har hört kammaråklagare Elisa dos Santos beskriva den förskräckliga situationen som råder i våra domstolar. Det är banne mig ingen ordning och reda. Eller för den delen professor Inger Enqvist med sin långa bakgrund då och debattera skolfrågor. Det är allt annat än ordning och reda i våra skolor. Så att jag är ingen kramare av nya stora myndigheter, det är inte. Utan tvärtom så tror jag vissa myndigheter ska nog slås sönder. Som polisen till exempel, där vi måste få en kommunal polis vid sidan av den statliga. Men i det här fallet så gick det inte att tro att gamla kårorganisationer som polis och socialtjänst skulle ge hjälp, stöd och skydd åt brottsoffer. Utan där är tiden mogen för någonting nytt. Det tar jag med mig från de första seminarierna.
Och på tal om paradigmskifte då, vad ser du brottsofferperspektivet? Ser du ett brottsofferperspektiv i alla de här lagarna som någon kallar det, jag tror att det var Josefin Heller, dig här, kommunalråd i Eskilstuna, som kallar för en popcornmaskin i morse, där det bara poppar ut nya förslag, nya lagar, nya utredningar här lite hela tiden. Fångar man upp brottsofferperspektivet i det, anser du? Kort svar. Ett mycket kort svar, men som är längre än vad du skulle vilja. Det är så här att vi är de första att berömma regeringen för det paradigmskifte som vi har efterfrågat. Vi ser ett paradigmskifte. Kossa, helig kossa efter helig kossa slaktas. Vi behöver det, för det är ett nytt Sverige. Men vi saknar brottsofferperspektiv. Tittar man på regeringens program då för det så kallade paradigmskiftet, så är det ett tiotal punkter, men ingenstans så lyfts brottsoffren. Nej, så det vill jag nog påstå. Vi ser inte ett tydligt brottsofferperspektiv i det så kallade paradigmskiftet. Nej. Moderaterna är ju regeringsparti. Vad säger du om det Magnus säger? Ni saknar ett brottsofferperspektiv, menar han. Vad vill du säga då? Jag skulle säga att det är något av ett missförstånd. Det här paradigmskiftet, det utgår ifrån att vi överger ett syfte med rättspolitiken, att gärningsmannen ska rehabiliteras, till två nya syften. Att inkapacitera farliga individer och ge brottsoffer upprättelse. Att det är det som är de överordnade värdena i kriminalpolitiken. Så sen kan man ha, som Tryggare Sverige har, mycket kloka synpunkter på hur man på ett ännu bättre sätt ska kunna ta tillvara brottsoffrets intressen. Men att värna brottsoffrets intressen är så att säga utgångspunkten i de stora reformer som nu genomförs. En viktig del av det här, jag kan ju ta upp väldigt många exempel, men en sak som jag tycker är väldigt viktig, det är ju nu att vi säkerställer att brottsoffer får skadeståndet man faktiskt har rätt till. Precis som Magnus sa så blev det lite av en catch-up-effekt från slutet av 80-talet, under 90-talet och 2000-talet med väldigt mycket reformer som skulle stärka brottsoffret. En sån sak handlade ju då om brottsoffrets ersättningar på olika sätt, men att bara ha rätt till en ersättning betyder väldigt lite om man inte också får den här ersättningen. Så att säkerställa att den här ersättningen i form av skadestånd faktiskt utbetalas från gärningsmannen då med hjälp av staten är en sak som jag ser som särskilt betydelsefull. Tack, Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Vad säger du? Håller du med Fredrik om att man har fångat in brottsofferperspektivet på ett bra sätt i det arbetet som regeringen bedriver nu? Jag tillhör ju oppositionen, så jag har lite svårt att säga ja på den beskrivningen. Men jag tänker att jag skulle vilja ändå komma tillbaka till det som ni lyfte inledningsvis, nämligen också frågan om tilliten och tilliten i vårt samhälle. För det är klart att jag som socialdemokrat, när jag hör den beskrivning som Fredrik gör nu, att det handlar inte om att rehabilitera människor, utan det handlar om att inkapacitera dem, låsa in dem för att fokusera på brottsoffren. Ja, det finns ju mycket erfarenhet från runt om i världen när det gäller den typen av inställning till brott och straff. Och det har ju inte någonstans, vad jag vet, lett till en lägre brottslighet. Men låt mig lämna det där och bara återkomma till alltså det otroligt allvarliga läge som vi ändå har i Sverige, som ni ju beskrev här inledningsvis på flera olika sätt. Jag känner ju en viss oro för att delar utav våra brottsoffer i den här prioritering som nu görs kommer att prioriteras upp. Men det finns också delar som prioriteras ner. Och det är ju alltid så när man fokuserar så enormt mycket på en viss typ av brottslighet. Utöver att jag sitter i justitieutskottet med ansvar bland annat för sexualbrottslagstiftning och kvinnofridsfrågor, så är jag också ordförande för det socialdemokratiska kvinnoförbundet. Där vi ju inte minst runt om i hela landet har extremt många medlemmar som är engagerade i kvinnojoursrörelsen. Som ju konstaterar, och det kunde jag konstatera även när vi satt i regering, så en viss ödmjukhet liksom. Men att av nöd tvunget då att fokusera på den här grova brottsligheten vi har i vissa delar av Sverige idag innebär ju de facto ändå att andra delar prioriteras ner.
Och det är ju den typen av vittnesmål som vi får väldigt mycket nu. Och då pratar vi ändå om en brottsofferkategori, alltså kvinnor som är utsatta för kvinnofridskränkningar eller sexualbrott. Som inte, kanske ännu mindre än tidigare, apropå den beskrivningen som gjordes från 80- och början av 90-talet, vad som skedde då, där det här verkligen värderades upp. Att, nu är det mycket att det här arbetet ska in i linjen, man beskriver hur prostitutionsenheten läggs ner och hur resurser prioriteras om och vad innebär det för de här brottsoffren som vi redan under många, många år har haft extremt svårt att få intresse och engagemang kring i jämförelse med den här grövre andra brottsligheten. Sen så är det en sak som också oroar mig med tanke på vad Fredrik säger kring skadeståndsfrågorna. Jag vet ju att regeringen, och det välkomnar vi, har tillsatt en utredning för att nu titta på hur man kan skapa liksom en större effektivitet. Är det så att staten ska ta över det här ansvaret? Det är inte första gången det utreds. Det vet väl inte minst Tryggare Sverige. Det här har ju utretts många, många gånger. Och varje gång så har man landat ner i samma slutsats från utredningarna. Nämligen ungefär, och jag säger inte att jag tycker så. Men utredningarna har ständigt landat ner i samma sak. Det vill säga att man tycker att det system vi har är ganska bra. Annars är risken att vi får en situation där försäkringsbolagen drar sig tillbaks från det ansvar som de har. Och att i de fall där man inte lyckas få en fälld gärningsman så får brottsoffret ingenting. Så att jag tror att det är sådana saker som vi verkligen behöver ha ögonen på i den utredning som nu är tillsatt. Jag tror att jag stannar där inledningsvis. Sen finns det jättemycket att säga om samordning och våran taskforce och allt det här andra. Kommer nog komma dit. Fredrik, du vill ha en replik direkt. Sen ska vi spela in Malin i detta också. Varsågod. Jo, men apropå det här med rehabilitering visar vi rehabilitering. Vad det i praktiken innebär. Kan ta ett konkret exempel. Ni är säkert bekanta med Nytorgsmannen. En serievåldtäktsman där förundersökningen omfattade övergrepp mot 30-tal kvinnor. Han dömdes till 5 års fängelse, kommer friges i förtid efter 2/3. Det innebär i praktiken då 3 år och 4 månader. Han släpps ut i mars. Det finns ingen forskning som visar att den här typen av grova, kroniska sexualförbrytare kan rehabiliteras. När vi är klara med våra reformer så skulle samma gärningsman för samma brott få minst 15 års fängelse. Och det här är viktigt både för att ge brottsoffer upprättelse som har drabbats av de här fruktansvärda våldtäkterna, men också för att skydda samhället. Så att det är viktigt att förstå att när det kommer till viss brottslighet så måste vi kraftigt skärpa straffen och helt enkelt förstå att inkapacitering har ett större värde i många fall än just rehabilitering. Mm. Malin, vill du komma in här också. Hur ser du och ni från Centerpartiet på det här då? Men hur ser du på den reformen, de reformerna som Fredrik pratar om? Tror du att vi kommer se ett paradigmskifte även i det brottsofferstödjande arbetet och att vi kommer ha en större förmåga att ta hand om alla de som drabbas av brott? Eller är det Magnus är inne på med snarare en ny brottsoffermyndighet specialiserad, med professionaliserad i viss mån också? Lite svårt också för att använda ordet paradigm om man nu går in till den exakta betydelsen av paradigm. Så jag är trött på att liksom prata om paradigmskifte. Jag pratar heller om sakförhållanden. Det är många saker som den här regeringen gör som är mycket bra. Och den här utredningen som har tillsatt för att se över hur brottsoffer också ska få ut ersättning är väldigt viktigt att titta på. Och den är ju precis som Annika säger, den måste vi ju hålla ögonen på så att det leder någon vart också, för att det här har ju utretts tidigare. Men vad jag vill lyfta är att alltså vi klumpar så lätt ihop brottsoffer och gärningspersoner som två olika grupper. Och brottsoffer är ju en mängd olika typer av personer för olika typer av brott. Så jag vill ju liksom fördjupa och diversifiera den här debatten när vi pratar om brottsoffer, för det är så lätt hänt. Jag förstår ju det exemplet som Fredrik nämner här med sexualbrott, de personer som har varit utsatta för det, där finns ju liksom ett starkt behov att se att den här personen kommer inte gå på gatan och utsätta någon annan för något liknande brott. Men vi har också personer som
uppmärksammades i Diamant Salihus program och granskning här om veckan, bedrägerioffer som inte har en aning om vem som utsätter dem för det här brottet, som egentligen inte är särskilt intresserade eller fokuserade på att just den här personen som har begått det här brottet, utan det är ofta en organisation som, där det finns massa olika spelare, utan det viktiga för den personen är ju att faktiskt få ersättning. För att det är ju en, just bedrägeribrotten är ju en brottstyp som har ökat lavinartat och som också bidragit till, starkt bidragit till en framväxt av en organiserad brottslighet med väldigt starka ekonomiska muskler. Mm. Och för där kan vi ju titta på att bankerna behöver naturligtvis kompensera. Det finns ju ett utslag från Högsta domstolen som flera banker ändå inte, ja, väljer att tolka på olika sätt. Som gör att brottsoffren inte, alltså blir av med sin förmögenhet och sitter där utan en krona. För att man har valt att tolka från en viss bank. Man tolkar det här väldigt olika. Att inte ersätta personen i fråga. Där finns det ju exempel på att man har infört lagstiftning. Jag kommer inte ihåg vilket land det är, för att helt enkelt tvinga. Sätta mycket större press på banken. Och jag måste säga att jag blev väldigt förvånad när jag tog del av regeringens strategi här mot den grova organiserade brottsligheten, och de här bedrägerierna nämns inte med en rad. Nej. Jag själv började alltså jobba 2015 med organiserade bedrägerier som användes av IS-personer i Sverige. Det här är någonting som vi har känt till jättelänge inom rättsväsendet när jag jobbar som åklagare. Och att då Ulf Kristersson reagerar efter Diamant Salihus reportage, det blir liksom, det är lite konstigt för mig, för då liksom, om vi ska alltså det bästa ur ett brottsofferperspektiv, det är ju att få så få brottsoffer som möjligt. Och då måste vi jobba effektivt, exakt, mot den brottslighet, ja, som utsätter många brottsoffer. Och då måste vi tänka liksom både långsiktigt och brett. Mm. Så jag tycker att debatten tenderar att vara lite för snäv. Så att jag vill gärna bredda den och prata om, vi har olika typer av det förebyggande arbetet också som man lyfter på slutet. Förebyggande, ja. Absolut, det förebyggande. För där har ju bankerna stora möjligheter faktiskt. Mm. Svenska Bankföreningen brukar inte vilja delta i vissa. Nu är de inte här, men vi är här i en politisk debatt. Brukar delta i vissa seminarier därför att de säger att de gör allt de kan. Jag kan säga att jag har ju verkligen suttit och jobbat med enbart bedrägerier som åklagare och sett vilka brister det finns och hur mycket mer man skulle kunna göra från bankerna för att hindra att vi får så många brottsoffer. Mm. Så det är viktigt. Ja, Magnus, du ska få komma in här. Jag får ju över också till ett av de seminarier som vi har haft under Brottsofferveckan som särskilt har fokuserat på näringslivet och deras utsatthet för brott, men också vad näringslivet kan vara med och göra, och där pratade vi just bedrägerier. Och då vet vi ju det att det är många heliga kossor som har slaktats, men det finns ju en helig kossa som ännu inte har slaktats, kanske den sista. Och det är ju beröringsskräcken då mellan rättsväsendet och näringslivet. Här ser vi ju många goda exempel i andra länder när faktiskt banker, kortföretag och försäkringsbolag faktiskt är med och bidrar med sin kunskap, med sin personal, men också med ekonomiska resurser till polisen. Jag har varit och besökt London flera gånger och tittat på den typen av verksamheter, och där finns det mycket att göra. Och det som många har vittnat om här under veckan, det är ju också att bankerna gör faktiskt inte tillräckligt. Så att det kan man nog lyfta. Men näringslivet är som en kanske särskilt bortglömd grupp, dels som brottsutsatta men även kanske till viss del som resurs här. Fredrik, håller du med om det där Magnus säger med att det finns en beröringsskräck mellan det privata och det offentliga i det här sammanhanget? Att vi har varit försiktiga att så att säga blanda in, dra nytta av och även så att säga hjälpa kanske till viss del, för man är rädd att favorisera vissa privata företag och liknande. Håller du med om det? Är vi fortfarande rädda för det? Vi tidigare regeringar har absolut gjort för lite på egentligen alla plan. Mm. Det handlar om allt för att skärpa straffen för sexualbrott. Det handlar om att som du är inne på, liksom se brottsoffer mer diversifierat, få polismyndigheten att fungera, se till att lägga ett tydligare ansvar på privata aktörer. Nu görs allt det här. Det är bland annat därför då den här strategin mot grov organiserad brottslighet har tillkommit, som presenterades här vid årsskiftet. Sen berör inte den konkret varje brottstyp som den organiserade brottsligheten ägnar sig åt. Man ska komma ihåg att den organiserade brottsligheten är multikriminell och är involverad i väldigt mycket brottslighet som genererar pengar. Det är allt från illegal spelverksamhet till systematiska bedrägerier,
stödjer export av fordon, smuggling av illegala läkemedel. Så att lista alla brottstyper i en sån strategi är kanske inte strategin betjänt av. Men det långa svarets korta mening är att ja, jag håller med och det rör sig snabbt nu i rätt riktning på alla fronter, vill jag påstå. Att näringslivet kommer få mer hjälp också i termer av brott. Gunnar Strömmer som justitieminister bjuder regelbundet in till så kallade rundabordssamtal. Och där är ju utgångspunkten att involvera alla samhällssektorer. Först Annika, sen Malin, replik där. Du får ta handmicken där igen, Annika. Strålande. Det ibland börjar jag känna mig gammal, ärligt talat. Det är självfallet så att vi har tidigare regeringar som är utgångspunkt ifrån de lägen man har verkat i. Med stor seriositet och stort allvar har tagit sig an den situation som vi då har haft i vårt land. Vi skärpte 30 olika straff. Aldrig höjt anslagen till polismyndighet och rättsväsende så mycket som vi gjorde under våran period. Alltså man kan hålla på och räkna upp det sådär och prata om hur många polishögskolor man har byggt ut och att vi införde samtyckeslagstiftningar och skärpte straffen inte minst på sexualbrottsområdet. Det är självfallet så att det finns ingen regering som efter ett år eller ett och ett halvt år ser till att genomföra på ett års tid ett totalt paradigmskifte i svenskt rättsväsende och se till att alla pilar pekar åt rätt håll. Och så länge vi håller på så här, tänker jag, inte minst de frågor vi ska diskutera här idag, nämligen brottsofferfrågorna, där vi under lång tid har försökt att få till en samordning mellan alla olika aktörer för att sätta brottsoffret i centrum och där alla, oavsett om det har varit borgerliga eller socialdemokratiska regeringar, inte har tagit det arbetet tillräckligt långt. Och därför så, jag bara känner att det blir, jag känner mig lite gammal och lite trött, ärligt talat. För att ska man kunna på riktigt lösa den här typen av problem så måste man också kunna ha en seriös diskussion. Vi välkomnar delar av den här regeringens politik med utgångspunkt ifrån de problem som Sverige står mitt i just nu. Det behövdes fortsättas med straffskärpningarna, definitivt. Behöver fokusera på gängbrottsligheten. Det finns en uppenbar risk att vi därmed missar andra saker som mängdbrott, som kvinnofridsarbete och sexualbrott. Genom att vi prioriterar de resurserna, det måste man ha ögonen på. Och jag tänker just där, ska man ändå kunna, som ni också sa här inledningsvis, faktiskt hitta varandra och föra en seriös diskussion, då måste man nog lägga bort lite utav den här retoriken. Och som sagt, vad jag sa inledningsvis är att vi välkomnar den utredning som regeringen nu har tillsatt när det gäller skadestånd till brottsoffer. Vis av erfarenheten så är det så att alla andra regeringar inte har gjort något. Däremot har de utredningarna pekat i en viss riktning. Vi kanske kan lära oss något av det och se till att den här utredningen blir lite bättre. Malin. Ja, men tack. Jag bara kände att jag ville reflektera på det Fredrik sa här om att den här nationella strategin innehåller många olika delar och man kan inte nämna allt. Alltså jag vill ändå understryka att bedrägerier har varit en större intäktskälla än narkotika för de nätverk vi har i Stockholm till exempel. Jag jobbade för några år sedan mot just sådana så kallade phishingbedrägerier. Polisen i Västerort, där jag också har jobbat tidigare innan jag jobbade i City här i Stockholm, sa att de gäng man såg hade slutat med narkotika och höll bara på med bedrägerier. Jag hade en kollega som begärde 4 personer häktade. De var under 18 år. Han fick släppa ut dem för den här phishingbedrägeri härvan. Tog så lång tid. 3 av de 4 var skjutna inom ett år. Jag menar, det här är inte en av många, utan det här är en jätteviktig källa. Och det är därför jag liksom gärna visar lite ödmjukhet. Att man har inte riktigt sett det här komma. För det har ingen gjort. Det kan jag konstatera när jag kom in i politiken 2021. Och från dag 1 i talarstolen pratat om detta. Eftersom jag har jobbat med det och sett liksom konsekvenserna. Och det har varit en bred okunskap om det här. Så att jag välkomnar mer initiativ. Men det jag bara konstaterar att kunskapen finns inte riktigt. Och jag vill också nämna en annan brottskategori. Det är människohandel, offer. Och då pratar vi inte bara om de som Annika är inne på. Alltså som faller offer för prostitution. Utan vi har ju
pratade med en partikollega i en kommun i Stockholms län som hade varit med vid ett tillslag där 80 personer bodde i en industrilokal som var helt under all kritik. Mm. Jag själv också. Alltså, den här typen av brottslighet är också en sån som verkligen finansierar den grova brottsligheten som sedan omsätts i vapen och annat. Och när jag träffade poliser som jobbar mot människohandel i en region i Sverige, så sa de att de är en av två regioner som fortfarande har kvar den här gruppen, och den håller på att avvecklas. Ja. Därför att människohandels offer, de anmäler inte själva, utan då måste man ju söka upp och aktivt jobba emot. Mm. Och det är alltså någonting som också finansierar den här grova organiserade brottsligheten. Och jag såg också just att det var väldigt lite i den här nationella strategin om det. Och om vi inte stryper intäkterna, det här är min huvudpoäng. Mm. Om vi inte stryper de stora intäkterna för den här organiserade brottsligheten, så kommer vi fortsätta att se den här brottsligheten. För man kommer att rekrytera nya och nya. Du kan aldrig inkapacitera så många så att vi stryper det här. Jag vill komma åt att stänga kranarna, och det finns flera sätt än det regeringen är på att göra det. Och jag vill lyfta det perspektivet. Och bedrägerierna är ju just en sån grej, om vi tittar på näringslivet, ett av de vanligaste brotten som näringslivet drabbas av. Men Magnus, egentligen för att koppla tillbaka lite, om vi ska hålla oss till näringslivets utsatthet för brott, privata företag som utsätts för brott och företagare. Vad vet vi egentligen? Hur ser lägesbilden ut? Fredrik säger ändå att vi fångar in det här nu. Vi börjar närma oss då mer och mer. Vi vet vad som ska göras i ganska stor utsträckning. Men traditionellt sett, generellt sett och historiskt sett, så har vi ju inte sett företagen som brottsutsatta. Vi vet att Brå kartlägger allmänhetens utsatthet för brott. Vi vet att man sedan ett antal år kartlägger politikers utsatthet, vilket är bra. Men man har inte sett näringslivet överhuvudtaget. Och när man väl har gjort det, så har man mest pratat om vad näringslivet ska bidra med under senare år då, i kampen mot brottsligheten. Och vi är väl de första att säga att näringslivet är i många stycken mycket viktigare än många andra aktörer. Kanske till och med rättsväsendets aktörer när det gäller att förebygga och förhindra att brott överhuvudtaget uppstår. Men samtidigt har man inte sett företagen som brottsutsatta, utan man har sett dem som en aktör som bara ska ge och ge och ge. Och företagen ger ju redan väldigt mycket till den statliga skatten, till den kommunala etc. Så att det är väl ett medskick, liksom, att man också måste se företagen som utsatta. Och därför har ju vi från stiftelsen tagit initiativ till att just kartlägga företagens utsatthet för brott i FDU. 50-tal kommuner har gjort det här. Så att det är väl ett viktigt medskick, tänker jag, från det som händer. Fredrik, vill du ha det? Jag tänkte på med just företagens utsatthet. De allra mest utsatta företagen är småföretagare. Träffade nyligen PostNords säkerhetschef. Den här typen av väldigt stora bolag har ju förmånen och resurser att kunna bygga upp egna säkerhetsorganisationer. Medans pizzerian eller kemtvätten eller den lilla kiosken på torget har inte de möjligheterna. Och brott begås alltid av människor. Det vi ska komma ihåg är att samma människor som ägnar sig åt bedrägerier är ofta personer som ofta slår sin flickvän och utsätter den lokala näringsidkaren för utpressning. Och de här kriminella nätverken vi har, dit polisen kopplar 30 000 individer cirka, är ett enormt problem och är multikriminella, står för en stor del av brottsligheten. De ska såklart lagföras. Men en viktig åtgärd som nu görs, som potentiellt kan hjälpa väldigt många småföretagare, det är det preventiva vistelseförbudet. Då innebär det att individer som är sysslolösa och uppehåller sig i offentliga miljöer, det kan vara en torg eller en tunnelbanegång, som har kopplingar till kriminella nätverk och där det finns en förhöjd risk för våldsdåd, skottlossningar och så vidare, som utgör en direkt livsfara för omgivningen. Där ska åklagaren kunna besluta om ett vistelseförbud för de individerna. Huvudsyftet med det här förbudet är inte att skydda företag, men jag tror att det kommer bli en betydelsefull bieffekt. För det här är individer som i sin vardag utsätter väldigt många småföretagare för direkt brottslighet i form av stölder och utpressning, brott som ofta inte anmäls, men också skapar en väldigt stor otrygghet. För de här näringsidkarna, till skillnad från andra medborgare, har också mycket svårare att flytta sig från en plats då där grovt kriminella uppehåller sig. Mm. Men vi vet också att många av den typen av brott som företagare framförallt utsätts för, vi ser att
liksom anmälningsbenägenheten för det första är väldigt låg. Man har en ganska låg tillit till att man får det vi pratar om, upprättelse, att man ens får sina brott utredda. Några företagare som jag pratat med beskriver som att jag hade kunnat fylla i polisanmälan, skriva ut den, knyckla ihop den och kasta den i papperskorgen, för att det är ungefär så det blir, det studsar tillbaka. Hur ska vi liksom kunna se till då att vi faktiskt kan börja utreda den här typen av brott? För varför ska näringslivet annars hjälpa till, så att säga, bli en större del om man inte får någonting tillbaka till en stat som man faktiskt betalar väldigt mycket skatt till också? Vi har ju tidigare, Magnus, haft ju som kommit med ett förslag att vi bör särkoppla brottsutredningen hos polisen. Att särskilt sitta och jobba kanske med det här som vi kallar för livskvalitetsbrott. Alltså i de här sammanhangen när vi pratar om företag, stölder, skadegörelse, vissa typer av hotbrott liksom i handel och så vidare. Är det något som ni känner, liksom, mäktar vi med inom den polisverksamheten som är nu, eller behöver det förändras för att vi ändå ska kunna fånga upp de där brotten? Man kan för det första konstatera att polisen består av enormt många duktiga medarbetare, men har som organisation inte lyckats. Utan utredningsresultaten då i förhållande till de resurser man har fått ha ju över tid försämrats. Och det är ett allvarligt politiskt misslyckande. Den nya polisledningen har därför ett tydligt uppdrag. Både att bekämpa den grova organiserade brottsligheten, men också att få lyckas bättre med det här breda uppdraget att utreda det ni kallar livskvalitetsbrott. Jag förutsätter att man kommer lyckas med det. Om vi skulle se att det inte fungerar, ja, då måste ju vi från politikens håll vara öppna för att vidta andra åtgärder. För att vi kan inte ha en situation som vi har nu. Att medborgare ringer 114 14, sitter i telefonkö i flera timmar, anmäler ett brott bara för att relativt snabbt få ett svar, ett standardiserat svar om att spaningsuppslag saknas, fast brottet i realiteten skulle kunna utredas. Det är alltså inte en acceptabel ordning. Magnus, vad skulle de huvudsakliga fördelarna vara med en sån här brottsutredningsmyndighet som vi ändå har haft uppe på förslag? Vad ser du liksom? Vad är de huvudsakliga vinsterna här kopplat till det som vi pratar? Alltså, jag tror att man måste gå in med öppna ögon i det här, och pratar vi då ett paradigmskifte som jag ändå tycker är relevant att prata om, så måste man nog smaka på lite nya lösningar. Till exempel att bryta loss brottsofferstödet och utveckla brottsoffermyndigheten, för att det gick liksom inte. Men kanske också att fundera på om man ska ha en fristående utredningsmyndighet. Kanske är det så att andra personer än just poliser är bättre lämpade i många stycken att utreda brott som handlar om bedrägerier, som handlar om ekonomisk brottslighet, men självklart med polisiär kompetens också. Tiden är mogen för att fundera i nya banor, inte bara på det sättet som man gör idag, utan även i andra områden. Jag vill egentligen också bara faktiskt förstärka det som Fredrik säger här. För där tycker jag att han har en väldigt, väldigt stark poäng. Nu kommer vi ju behöva följa upp. Alltså polismyndigheten har ju ojämförligt med resurser, om man jämför historiskt sett hur det har sett ut. Vi har en ny polisorganisation sedan ganska många år nu, som man ju tycker kanske borde kunna börja sätta sig snart. Den här regeringen har nu med sitt förtroende tillsatt en ny polisledning. Och det är klart att nu handlar det ju om att verkligen följa upp så att man, jag ska inte säga trots eller tack vare, men kopplat till att vi ändå nu i hela rättsväsendet har ett sånt oerhört starkt fokus på gängkriminaliteten, att man ändå klarar av mängdbrotten. För där hänger det ju extremt mycket ihop med det som vi diskuterade inledningsvis här, nämligen alltså tilliten. Tilliten till att man blir sedd som medborgare och som brottsoffer i sin unika situation. Och där kan jag också hålla med om att där finns ju ett track record, att här har vi ju inte lyckats. Det är bara att titta på uppklarningsprocenten. Och att vi har alldeles för många invånare i vårt land idag som bara, som du beskrev det, inte förväntar sig att det ska hända något när man gör en polisanmälan. Så att, men samtidigt också i det läget då, ungefär som Magnus säger här, att verkligen våga också tänka utanför boxen. Och kanske är det så att det finns andra som är bättre på att utreda den typen av brottslighet, eller den ekonomiska brottsligheten också, till exempel. Vi har ju några representanter från branschorganisationer här på plats. Har ni
kommentarer, medskick till detta? Vad skulle ni vilja skicka upp till bordet? Jag säga, det är det inte, men någon form av scen som vi ändå har här. När ni hör detta, vi kan ta det, så kan jag upprepa sen kort. Riktigt kring hur man ska utreda mängdbrotten, för den är ju en viktig brottslighet och det är den som drabbar företagen absolut mest. Men hur ska man prioritera mängdbrotten då i den situationen vi är i då? På vilket sätt ska det ske? Vi pratar väldigt mycket om att vi måste prioritera, men på vilket sätt ska det prioriteras? Mm. Jag ska bara upprepa, så vi får med, hur ska de här mängdbrotten då som vi pratar om prioriteras? Utredningen bra, absolut, och vi måste prioritera, säger ni. Men hur då? Hur ska det göras? Malin, vill du börja då? Hur ser du på det? Du pratar bedrägeri bland annat. Det är en av de här brottstyperna som vi pratar mycket om kopplat till näringslivet. Ja, nej, men jag vill ändå haka på det både Fredrik och Annika har varit inne på, med att polisen inte har lyckats med sitt uppdrag. Och det måste man ändå vara öppen med. Och det går ju att dra tillbaka till 2015 när det stora omorganisationen. Där man, jag på nära håll såg hur fungerande grupper såg samman. Polisen slutade. Alltså, den organiserade brottsligheten fick plötsligt ett par års försprång. Det här måste man vara väldigt öppen med, att det var vad som hände. Mm, alltså det var ju till och med så inom åklagarmyndigheten att man pratade om att säga upp folk eftersom det inte kom in några redovisade förundersökningar från polisen. För man liksom jobbar inte effektivt. Och det här har ju gett ett försprång och det kommer ta tid att bygga upp igen. Men det som Riksrevisionen också, som tittade på det här ett par olika granskningar förra året, är ju både att man, det här med särskild händelse inrättas till exempel för passkaoset. Och man drar operativa resurser till att titta och handlägga pass. Man har också helt misslyckats med de här vardagsbrotten, mängdbrotten, livskvalitetsbrotten. Och då måste man ju freda. Man kan inte rycka och slita på det sättet. Så att nu har man ju gjort hela organisationen till någonting. Nu ska du ryckas hit, nu ska du ryckas dit, nu händer någonting här. Man har skapat en flexibilitet i den nya organisationen. Men en flexibilitet på bekostnad av att tänka långsiktigt, tycker jag. Mm. Och det är väldigt, väldigt viktigt att vi också bevakar vad som händer nu. Och hoppas på att liksom vi ser en vändning av det arbetet. Exakt hur det ska se ut. Fredrik, har du svar på exakt hur du och ni i regeringen tänker att det här ska se ut? Dessutom här vill jag ha. Jag tycker vi från politiskt håll ska vara försiktiga med att säga exakt hur saker ska fungera. Utan att vi ska rekrytera myndighetschefer som har den operativa kompetensen för att kunna förbättra verksamheten med en mer övergripande inriktning. Men jag skulle säga att det är en felaktig utgångspunkt att tänka att man ska prioritera annorlunda. Det är inte någonting som ska prioriteras ned för att fler mängdbrott eller livskvalitetsbrott ska utredas. Utan polisorganisationens produktivitet måste öka. Och det handlar dels om organisationsfrågor, det handlar om arbetssätt, det handlar om kompetensutveckling. Mm. Och vi måste ställa lika höga krav på våra myndighetschefer som man i näringslivet gör på en verkställande vd. Man rekryteras för att lösa en uppgift och man förväntas lösa den uppgiften, annars byts man ut. Jag tror att en politisk framgångsfaktor för att vi inte bara ska få en bättre fungerande polis utan bättre fungerande myndigheter överhuvudtaget är att från politiskt håll ställa högre krav på myndighetschefer. Ja. Annika, kort, sen ska Magnus få ta oss till skolans värld, tänker jag, så ska vi uppehålla oss där ett tag sen. Ja, men härligt. Nej, men självklart är det så. Det var egentligen det som var uttryck för mitt första inlägg här. Alltså den bild som jag nu har. Alltså, om man nu ska prata om styrning av myndigheter, så är det ju en grannlaga uppgift emellanåt. Framförallt när det handlar om stora, starka, självständiga myndigheter som, ja, där det finns mycket, mycket kultur och historia, helt enkelt. Och att man nu då får väldigt tydliga signaler när det handlar om kvinnoorganisationer runt om i Sverige, när det handlar om våra politiker lokalt, människor som är engagerade i kvinnojourerna, som jobbar nära den typen av brottslighet. Att man får en samstämmig bild av att den där typen av brottslighet, den prioriteras nu ned. Enheter läggs ned, prostitutionsenheter läggs ned. Arbetet ska in i linjen. Så jag blir ju allergisk när jag hör sådana saker som att arbetet ska in i linjen. Ärligt talat, håret reser sig i nacken på mig. Och där har man ju olika verktyg som regering. Och det är klart att nu har man varit extremt tydlig med gängbrottsligheten. Och där tror jag man kommer verkligen behöva ha ögonen på vad som sker med andra brottskategorier.
Och där kan man ju använda regleringsbreven på ett tydligt sätt. Man kan använda liksom samtal med myndighetschefer och ha ett väldigt tydligt kravställande, men också vi från justitieutskottet i vår dialog som vi har när vi följer upp med myndighetschefer, vilka förväntningar som faktiskt politiken har. För jag är fullständigt enig, det här kan inte ske med de resurser man har idag genom att man prioriterar ner andra viktiga områden. Då skjuter vi bara problemen framför oss. Magnus, jag tänker att du ska få som sagt ta oss till nästa tema, nästa ämne som är skolan. Det pratade vi om igår på morgonen. Skolan har vi som en av våra liksom, stöttepelare när vi pratade brottsförebyggande, brottsofferstödjande arbetet. Vill du bara kort för oss liksom, sammanfatta, vad sa vi om skolan igår morse egentligen? Var... Egentligen inte vi som sa så mycket. Nej, men de som var här. Vesna Prekovic som är för detta rektor då, som, är, vet, som har skrivit en bok som heter Skolan som brottsplats. Vi hade Ingrid Enqvist, professorn med flera. Och nej, men den bild som målas upp, det är ju att det där som vi kanske länge både i våra domstolar och i våra skolor har tagit för givet, ordning och reda, det är ett minneblott. Och är det inte ordning och reda som på något konstigt sätt har uppfattats som en högerfråga, men det kan ju inte finnas någon mer vänsterfråga egentligen än ordning och reda. För de som har mest att vinna på att det är ordning och reda, det är ju de mest utsatta och sårbara. Men det är ju, hur kommer man då tillbaka till det där? För att är det inte ordning och reda i skolan, ja, då går det ju heller inte att lära i skolan. Och alla våra problem som vi har i samhället i stort, det har vi ju nu också inne på våra skolor. Och det är något konstigt med skolan. För där brott kallas för mobbning. Och säkerhet, det kallas för trygghet. Och här, den förra regeringen, om vi då ska ge lite plus och minus, så kan vi i det här sammanhanget säga att den förra regeringens nationella skolplan, den fick betyget IG av oss. Den var inte bra, den hjälper inte till att skapa ordning och reda i skolan för just hur man använder de här begreppen. Men däremot så ser vi ju att det behövs ett mer fokus på de frågorna. Det var väl egentligen en kort sammanfattning där, Jakob. Tack, och mycket av det vi pratade om, att ett brottsofferperspektiv saknas. Vi fick höra liksom om elever som liksom tvingas in i situationer genom liksom det man kallar för medling. Där man tvingas in i situationer och träffar gärningspersoner på skolan. Skolpersonalen uppmanas att skicka in incidentrapporter och sen så händer ingenting mer. Varför är det så? Varför har det blivit att skolan har snarare blivit kanske mönsterbildare i viss utsträckning för hot och våld och brottslighet på det sättet som Magnus beskriver? Vi ser också en gängkriminalitet som vi får höra har tagit sig in i skolorna. Hur har vi hamnat där? För några år sedan stod era kollegor här, rättspolitiska talespersonerna från era partier, och sa enhälligt att skolan är vårt viktigaste brottsförebyggande verktyg, banne mig. Det har inte hänt supermycket sedan dess, om jag ska vara helt ärlig. Hur har vi hamnat här? Vad är skolans roll i detta? Vill du börja, Malin? Du ser sugen ut. Jag vill bara återberätta vad jag hörde från en person som bor på Östermalms stadsdelsnämnd. Hon är tidigare polis och hon berättade om hennes tonåring som går i en skola då på Östermalm och vad som händer där. Mm. Alltså just att bli utsatt för en kompis till hennes dotter som blev utsatt för att på gymnastiken kastat, alla killar kastade bollar på hennes och hennes glasögon gick sönder. De bröt sig in i ett skåp och snodde kakor och godis och satt och käkade på lektionen utan att liksom, hon visste inte att det här används som brott. Det här är liksom, det var egentligen en ohållbar situation på en skola på Östermalm som, med de här eleverna som går där. Och det här är för mig, alltså, man förstår nästan inte när man har vuxit upp i en skola för länge sedan hur det har blivit så här. Mm. Jag bara konstaterar att vad, alltså, vi pratar om, och den här regeringen lyfter ofta fram föräldraansvaret, och jag skulle säga att ja, men det här gäller ju våra ungdomar rakt av. Vi ska liksom, ibland tenderar att bli föräldraansvar mot kanske vissa grupper i utsatta områden. Men liksom, jag ser ju någon slags auktoritetsotro mot egentligen lärare och skolpersonal över hela linjen som gör mig jättebekymrad. Och hur vi har hamnat här, skolan har ju inte haft tillräckliga verktyg, eller alltså lärare och så har ju inte heller haft möjligheter att flytta, alltså man har ju haft
pratat om lågaffektivt bemötande och man har pratat om att liksom, man får inte gå in för hårt för då kan man också begå ett brott. Det fungerar inte längre? Nej, alltså du måste ju ändå våga vara en auktoritet. Jag tror att där har vi ju förändrat lärarsynen på vad en lärare är jämfört med när jag växte upp i alla fall, och det är ju väldigt länge sedan nu. Och det tycker jag är oerhört bekymmersamt, och som sagt, det ser jag över hela linjen. Jag liksom funderar över vad vi kan göra där, men jag bara ger en beskrivning. Ja, tack. Fredrik, hur ska ni i regeringen då se till att skolan går från en kriminogen miljö till en brottsförebyggande miljö, ett brottsförebyggande verktyg? När det kommer till kriminalpolitiken så brukar jag aldrig tala om paradigmskifte. Jag håller med om att det är ett sätt man missbrukar en akademisk term. Jag brukar istället prata om systemskifte. Men på samma sätt som vi behöver ett systemskifte behöver vi också ett mentalitetsskifte. Min bild är att skolan och lärare kan absolut behöva utökade befogenheter, och det kan behövas förändringar i skolsystemet. Men mycket av de problemen som finns i skolans värld upplever jag handlar om inställning, mentalitet, synsätt på problem. Det finns till exempel sedan länge ett krav på att alla skolor ska ha ordningsregler som ska upprätthållas. Frågan är i vilken utsträckning upprätthålls de i praktiken. Jag tror att en viktig utgångspunkt som inte bara behöver tillämpas i skolans värld utan i samhället som helhet är att vi har en mycket tuffare nolltolerans. Och att vi tar små normavvikelser på väldigt stort allvar. Det gäller både i föräldrars fostran, det gäller vi vuxna i det offentliga rummet i allmänhet och det gäller i synnerhet i skolan. Det finns i Sverige ett gammalt talesätt som lyder: det börjar med en knappnål och slutar med en silverskål. Brottslighet börjar alltid med en väldigt liten normavvikelse. Det är aldrig någon som sköter sig, räcker upp handen ordentligt i skolan, väntar på bordet, går hem och plockar ur diskmaskinen åt mamma och sen skaffar en kalasjnikov och skjuter någon annan i huvudet. Det är alltså alltid en trappa. Och här tror jag att skolan behöver man behöver komma ifrån lite av en laissez-faire-mentalitet. Låt gå-attityd och tänka att man bara ska visa kärlek, och att vi behöver en lite mer tuffare fostrande inställning från tidiga år i skolan. För att när barn kommer upp i högstadieåldern och gymnasieåldern, då har man genomgått viktiga socialt formativa år i sin utveckling. Så att det är viktigt att väldigt tidigt skede fostra barn i skolan. Och skolan är ju ett väldigt viktigt politiskt verktyg av det enkla skälet att barnen uppehåller sig där en stor del av sin vakna tid. Så att hur skolan fungerar tror jag är väldigt viktigt. Men återigen så, inställning och mentalitet tror jag är viktigt här, och därför är det betydelsefullt som Ulrika att vi från politiskt håll sänder en tydlig signal vad det är vi förväntar oss från skolan. Något som vi ändå får höra, vi har varit ute och jobbat i många skolor, är liksom en försvårande omständighet här, det du pratar om, vi ska vara uppfostrande annan, men att det ändå finns en svag ledning, en svag styrning ofta i de här frågorna. Man saknar det perspektivet. Verktygen kanske till viss del, som Malin är inne på här, för hur man ska jobba. Så vem bär egentligen det yttersta ansvaret då för att vi ska få till den här förändringen i skolmiljön? Fredrik, vill du börja igen så ska vi se vad de andra... Om lärare har rätt inställning och vill upprätthålla ordning och reda, men känner sig förhindrade då att till exempel ha en stökig elev i armen, föra ut den eleven ur klassrummet, och att det därefter finns en möjlighet att vidta disciplinära åtgärder. Mm. Om de möjligheterna saknas så är det ju ett solklart politiskt ansvar att säkerställa att lärare har en möjlighet då att i praktiken fungera som auktoritet. Sen så när politiken har gett rätt förutsättningar så är det ju ytterst ett ansvar för professionen att leva upp till det ansvaret. Mm. Annika, hur fångar vi upp alla barn och unga som i skolan utsätts för brott då? Vi vet att det är en av de vanligaste brottsplatserna för barn och unga, just skolan. Är det lärarnas ansvar att fånga upp även dem? För vi får ofta höra att man får driva sin egen process, man får leda sin egen process. Det här med att man behöver vara starkast, friskast när man är som sjukast och blivit utsatt för någonting, att man får göra det. Vems uppgift är det, och ska vi lägga det på? Så här, Nej, men jag tror ju väldigt sällan på enkla svar på komplexa problem.
Och svensk skola dras ju med betydande problem på flera olika områden. Skolan i Sverige var ju som mest jämlik någonstans på 80-talet. Sen dess har det ju i takt med pigga politikers olika reformförslag från höger till vänster, så kan man ju säga att både lärarnas, de heter inte lärare längre i skolan, det är ju mentorer numera som ska leda eleverna. Jag satt själv med min dotter som höll sitt eget utvecklingssamtal igår. Att man har ju under lång tid också undergrävt lärarnas auktoritet i skolan. Det är bara att se hur många lärare, nu kommer jag bli lite så här, jag är ingen skolpolitiker. Så att nu kommer ni få liksom ett annat typ av perspektiv här. Nej men så här, man har ju under lång tid undergrävt lärarnas roll. Det finns ju extremt många lärare tyvärr som idag till och med är rädda för föräldrarna som kommer in och kräver att man ska sätta om barnens betyg. Det finns en dokumentation, ändå en facklig bakgrund från kommunal verksamhet. Jag var ordförande för kommunaltjänstemännen i Sverige innan jag blev politiker. Så jag har jobbat i den kommunala och skolkommunala verksamheten i 15 år av mitt liv och sett hela den här utvecklingen på. Det har vi då marknadiseringen, vi har kommunaliseringen, sen har vi liksom marknadsutsättningen i den svenska skolan. Ovanpå detta så har vi då lagt en hysteri med dokumentationskrav på lärarna och snävat in deras mandat och deras frihet i sin profession på ett sätt som jag tror att få andra professioner i det här landet med den typen av lång utbildning hade accepterat. Samtidigt så vet vi ju det, och det tror vi alla samstämmigt har liksom en gemensam bild av, att det finns ingenting som är så viktigt som att klara barnen genom skolan. Och det är klart att det är ett delat ansvar mellan föräldrar. I många utsatta områden idag så har vi föräldrar som är väldigt osäkra på sin föräldraroll, som kanske inte går till jobbet. Barnen ser inte föräldrarna komma hem, man kan inte språket. Bara där har man ju en problematik. Vi har en socialtjänst som saknar, alltså resursfrågan går ju alltid att gömma sig bakom som politiker. Men det är klart att det också finns en resursfaktor här kopplat till både svensk skola och svensk socialtjänst. Så jag tror verkligen inte, man ska inte göra det lätt för sig här och bara konstatera att ungefär som de sa här när de då stod för många år sedan, det viktigaste för, it takes a village to raise a child, det är ju de facto så. Och där det handlar om de barn som där lärare och förskolelärare redan säger att man kan se från 3 år. Där måste man kunna sätta in rätt resurser tidigt för att förebygga att de här barnen spårar ur. Då förebygger man mycket också av de situationer som vi sen pratar om. Som flickor inte minst, men också pojkar blir utsatta för i skolmiljön, som är naturligtvis totalt oacceptabelt. Men som sagt, jag är ingen skolpolitiker. Jag är bara helt ärlig med vad jag själv tycker. Jag tycker en viktig sak att ha med sig också när man pratar om skolan, att ganska ofta i debatten så är utgångspunkten bara att se till att det är ordning i skolan och att barnen klarar av utbildningen. När Dagens Nyheter gjorde en granskning av alla som hade häktats misstänkta för mord eller mordförsök under 2022, så hade en majoritet godkända betyg från skolan. Det vill säga att det finns ett ytterligare lager i det här också, i vilka värderingar man tillgodogör sig, vad det finns för kultur. Och här tror jag skolan också, förutom då att man ska klara uppdraget att undervisa eleverna och se till att de tillgodogör sig kunskaper, så måste skolan också se till att elever bibringas sunda värderingar och att man motverkar den här gangsterkulturen. Och jag har jättestor respekt för att det är ett väldigt svårt uppdrag. Men jag tror att det är absolut nödvändigt för att vända den här fruktansvärda utvecklingen vi befinner oss i. Och det här handlar inte bara om gangsterkultur, utan det handlar precis lika mycket om att förebygga våld mot kvinnor till exempel. Magnus, vi ska gå vidare här, tänker jag. Magnus, vi hör här liksom, ja, men auktoriteten hos lärarna måste liksom återinföras. Vi måste stärka det. Det handlar om att jobba med normer kring vad som är rätt och fel. Vad säger du? Är det liksom det, och i så fall någonting annat du ser utifrån ditt perspektiv, vad som måste ske i skolan för att vi ska komma till rätta med det? Som vi pratade om på skolseminariet handlar ju mycket om kulturfrågor. Den kultur som har kommit att bli den accepterade kultur, så även på våra domstolar. Det är klart att det är helt absurt att det är en situation både på våra domstolar och skolor där det inte är ordning och reda.
Och det handlar ju att göra med kulturfrågor, att det har blivit någon slippery slope, att man tillåter det, och det måste vi förstås bryta. En annan sak som jag skulle vilja prata mer om här också. Vi pratade med professor Lars Trägård här innan lunchen om tillitsfrågor. Vi pratade, han pratade då om att vi har en tradition i Sverige av att vi liksom är svenska folket är knegare som är på jobbet, jobbar hårt, betalar sin skatt, förväntar sig få tillbaka någonting av schyssta myndigheter, en schysst stat som sen ger tillbaka utifrån den skatten man betalar. Han menar att det räcker inte längre med bara schyssta myndigheter. Vi behöver ha ett schysst folk också. Därför måste vi ändra på sättet vi använder våra myndigheter idag. Med en annan kontroll, kanske lite auktoritet, kanske det ni är inne på här. Men hur ska vi, liksom ett skifte där? För han menar på att vi har byggt det här på ett välfärdssamhälle som egentligen inte funkar längre. Hur ska vi kunna göra den omställningen i så fall? För det är kulturfrågor det handlar om. Hur kommer vi åt dem? Malin, vill du börja? Ja, men jag tycker det är en jätteviktig fråga, så jag är glad att ni tar upp den här. Därför att det är ju precis, alltså det här sägs ju i de myndighetsövergripande rapporter som kommer om vi pratar om grov brottslighet idag, att en otrolig sårbarhet är våra tillitsbaserade system. Och då ska vi liksom lägga till att vi har tillitsbaserade system samtidigt som vi har haft en stor, alltså jag som Centerpartiet tycker det är bra med privata alternativ, men vi har ändå haft privatiseringar utan efterföljande liksom kontroller. Vi har inte haft delad information mellan myndigheter, alltså en person som egentligen är misstänkt för något brott hos Ekobrottsmyndigheten där jag jobbat tidigare kan ändå ringa upp och starta ett bolag. Alltså vi har, det finns ju massa brister i hur alltså den här den tillitsbaserade modellen som vi har haft funkar inte i den både globaliserade, digitaliserade värld vi lever i idag. För vi måste ju komma ihåg också att den här brottsligheten vi ser är många gånger internationell. Ett av de större brotten som har begåtts i Sverige är så kallade MTEC-momsbedrägerier. Momskaruseller som svenska staten har förlorat miljardbelopp till kriminella på. Och det är ju kriminella som inte befinner sig i Sverige många gånger. Så jag menar, det här, det är liksom, vi ses ju, och då läggt här till en favoritpunkt som jag gillar att prata om är offentlighet och sekretesslagstiftningen. Alltså att vi har offentlighet för våra personuppgifter. Att vi skapade något som heter databasregeln för 20 år sedan. Samtidigt som en digitalisering på frammarsch liksom kom. Så att våra personuppgifter är en handelsvara. För inte bara för företag som använder sig av det här. Utan kriminella. Det är ju faktiskt ett totalt misslyckande. Vi hörde Lisa dos Santos här under första dagen som pratade just om det. Att man använder våra goda principer till att, liksom, att det är verktyg i deras arbete som de gängkriminella bedriver på domstolarna. Men det tillitsbaserade systemet funkar inte längre. Det är dags att ställa om, Fredrik. Ja, jag håller helt med. Det tillitsbaserade systemet har aldrig funkat. Det är bara att nu får det mycket värre konsekvenser. När man till exempel på 70-talet avskaffade kontrollen när människor sjukskrev sig, så gjorde man en banal uträkning att hur många avslöjades i de här kontrollerna. Ja, men det var väldigt få. Då bedömde man att ja, men då finns det inget syfte med de här kontrollerna, så avskaffar man dem. Men det man missade i den ekvationen var ju hur mycket fusk förebyggde kontrollerna. Och det här återkommer på i princip varje politikområde, i varje myndighet i Sverige, varje regelverk, så präglas det av en blåögdhet. Det handlar om sjukskrivningar, det handlar om att starta bolag, det handlar om att söka asyl på område efter område. Så vi behöver skapa kontrollmekanismer. Det är väldigt dyrt, det kostar pengar, men alternativet med ett utbrett fusk är ännu dyrare. Annika, Socialdemokraterna har ju haft en väldigt stor del i det samhällsbygget som vi så att säga pratar om här, och som både Malin och Fredrik är inne på något sätt ändå har nått vägs ända här, i alla fall till de där tillitsbaserade systemen. Vad säger du utifrån din roll som socialdemokrat i det? Har ni... Men jag tror att, som sagt, man måste ju alltid se varje sak i sin tid. Jag håller inte med om den här beskrivningen från 70-talet och så vidare. Jag har känt Sverige extremt väl, att vi har kunnat bygga ett samhälle som handlar och är byggt på tilliten till varandra, tillit till politiken, tillit till våra myndigheter, tillit till vår förvaltningsmodell. Det går ju inte att överskatta värdet utav att som samhälle
ha en stark sådan kärna. Det visade väl inte minst pandemin oss, där vi på ett helt världsunikt sätt inte behövde skicka ut folk att, eller poliser eller liknande att kontrollera människors regelefterlevnad, utan vi hade en myndighetsföreträdare som sa att nu borde vi göra så här. Sen gör svenska folket så. Men jag är också fullt införstådd med den problematik som i den tid vi har idag vi lever med, där det är såklart att de tillitsbaserade systemen också har och innebär stora, stora risker. Jag har ju varit både socialförsäkrings- och socialminister. Vid något tillfälle så hade jag ansvar för nästan halva statsbudgeten. Bland annat så försökte vi ju då ta i frågan om assistansen, där vi såg att det var ett område som var föremål för enormt stor välfärdsbrottslighet. Det blev ett totalt upplopp, skulle jag vilja säga, i politik-Sverige och i media-Sverige, när vi försökte styra upp det där. Regeringen nu lägger ju fram några av de förslag som vi arbetade fram, bland annat en utbetalande myndighet var ju en sådan utredning som vi la fram, där man då skulle kunna lägga ihop alla, för det handlar om sådana enorma resurser, man ska ju veta det precis som Malin säger, är en utbetalande myndighet, att kunna utbyta information mellan myndigheterna helt givet. Men jag tror att bara dra iväg och säga att vi blir ett bättre land om vi har utgångspunkten att människor vill fuska och att vi inrättat så starka kontrollmekanismer det någonsin går för att täppa igen alla hål, då tror jag vi också mister någonting väsentligt i vårt land. Utan lite förnuft och lite eftertanke, men inte heller blåögdhet. Och det som egentligen både Malin och Fredrik säger här, det är ju att vi lever idag i en helt annan tid med liksom global ekonomi, med datorisering. Den fråga som Malin förde upp om tillgängligheten till våra personuppgifter. Så vi kommer ha mycket sådana här diskussioner framöver. Vi får en kort replik, sen ska vi börja avrunda lite grann här med några avslutande... Ja, men jag upplevde att Arika Sander la lite ord i mun på mig med att man utgår från att man misstror alla och att vi ska bygga en extrem kontrollapparat. Alltså om det i ena änden finns Nordkorea och andra änden inga kontroller alls, så handlar det ju liksom om att ha en väl avvägd position. Även i politiken, i våra partier, så finns det politiker som fifflar och fuskar. Det avslöjas av journalistiska granskningar. Om den typen av journalistisk kontroll inte fanns, så är jag övertygad om att det skulle vara mer fiffel och fusk. Att vi får inte vara naiva. Och det finns en lång rad punkter vi behöver justera. Apropå då brottsoffer och rättsväsende, så har vi fortfarande en ordning i Sverige att när någon får dagsböter, så tillfrågas man vad man har för inkomst. Och då kan man ju själv fundera på hur rimligt ett sånt system är. Sen ska man ju dock komma ihåg att vi har centraliserat domstolsväsendet, så att det här är ju också en lagstiftning som tillkom i en tid där vi hade väsentligt många fler tingsrätter i mindre samhällen, där domaren i princip visste vad folk hade för försörjning eller inte. Men det är ett av tusentals exempel, menar jag, på där vi har misslyckats med att uppdatera, modernisera och ha fungerande regelverk och kontroller. En jättekort. Absolut. Bara fylla på. Faktiskt det som ett viktigt perspektiv. Och som man ska, apropå det här att Nordkorea är änden och någonting annat i andra änden. Är ju att man som stat som har förtroendet att hantera så mycket av skattebetalarnas medel. Där har man ju också för att kunna upprätthålla de systemen. Såklart ett otroligt viktigt ansvar. När det gäller att också kontrollera att de medel man tar in betalas ut på ett korrekt sätt. Så att bara inte tro att det är någon laissez-faire här. Och har vi några frågor, några kommentarer i publiken? Någon som vill lyfta något, så ska vi ta det kort. Och sen ska vi se om vi fångar upp någonting från Zoom där också. Sen så ska vi börja avrunda här med en sista. Bara ni får ungefär en minut var, tänker jag mig, max här för att avrunda det här efter det. Hade vi någon fråga här? Ja. Hej, mitt namn är Liva Varsamme. Jag är organisationen Stora skjutningen, men också offer. Min son blev ju mördad den 29 december 2020. Jag skulle jättegärna se att våra fantastiska politiker borde prata mer om tillit. För det är det som är grund och botten. Att det är samverkan mellan myndighet och medborgarna. Där
skulle jag jättegärna se. Mm. Men också i en bra skolutgång skulle vara fint. Idag vet vi att många skolor det är överfulla med en lärare, kanske 45 i barn. Mm. Så där borde man titta lite närmare, kanske fler lärare. Och att man lyfter upp i anhöriga också. Det är inte, det är, man pratar inte så mycket om. Jag har förlorat i en son som har blivit bara 19 år. Inte för att han var kriminell, utan han var på fel plats vid fel tidpunkt. Så att jag skulle se att vilka våra politiker. Tack. Ja, men tack, det är väl två väldigt viktiga medskick här. Fokusera, glöm inte bort de anhöriga till brottsoffer, till våldsdödade. Och satsa på skolan med lärare där också. Jag tänker att vi ska liksom sätta punkt för detta, tänker jag. Men som jag uppfattar ändå när ni pratar om, så är ni överens om att någonting måste ändå liksom göras åt situationen vad gäller brottsofferhanteringen och för våra brottsoffer i landet här. Och vi hörde de här citaten som jag läste upp nyss också, där både Strömmer och Shekarabi till viss del låter överens också. Så liksom avslutningsvis, vilka förväntningar kan det svenska folket ha då på att det faktiskt blir, att ni gör slag i saken nu då, och det sker någonting på brottsofferhantering? Ni är överens om att någonting måste göras. Kommer ni ta i hand alla tre när ni går ut härifrån och liksom göra slag i den saken, och i så fall vad kommer det handla om? Jag tänker att ni får en minut var här avslutningsvis, och jag tänker kanske att Fredrik, du kan väl börja, du och ni från regeringen, hur ser du på det här? Liksom, är ni överens blocköverskridande, och i så fall vad vi är överens om mycket, ja, men inte allt. Nej. Till exempel så Centerpartiet är emot säkerhetszoner, så kallade visitationszoner. Mm. Det vill vi införa. Mm. Det finns inga förutsättningar att vi här och nu ska överbrygga de meningsskiljaktigheterna. Men det kan ju vara viktigt att komma ihåg att debatten kretsar alltid kring meningsskiljaktigheterna. Mm. Alltså i 90-95% av frågorna när det kommer till rättspolitik eller kriminalpolitik så är vi överens. Mm. Men de här sista 5% kan ha väldigt stor betydelse. Det vill säga, ska vi ha ett bara exempel i politiken, ska vi ha ett migrationssystem som innebär 1000 asylsökande per år eller 50 000 per år? Det får enorma konsekvenser, så att de där procenten ska inte underskattas. Ska nytorgsmannen få 3 år eller 15 års fängelse? Men det jag ser är särskilt viktigt är egentligen tre saker. Det ena är en bättre fungerande polis. Det handlar, som bland annat Ulrika och Annika båda var inne på, det bästa är ju om brott inte begås överhuvudtaget, så att vi inte får några brottsoffer. Men också då att polisen kan utreda brott. Och det andra är att det utdöms rättvisa straff. Mm. Det är så att säga, det blir en sekundär viktimisering när brottsoffer inte får upprättelse. Mm. Och det tredje är att vi lyckas skapa ett bättre skadeståndssystem. Mm. Och som Annika säger, man har misslyckats med det här tidigare regeringar. Men nu ska vi se till att lyckas. Tack för det. Malin, varsågod. Nej, men jag kan hålla med Fredrik just om det här med vikten av att polisen lyckas. Alltså att man organiserar sig och prioriterar rätt. Jag vill ändå lyfta något positivt som också Dagens Nyheter har lyft fram och som jag har personligen känner till via bekanta. Att man har ju satsat här på en operation Frigg där man jobbat på ett annorlunda sätt mot organiserad brottslighet. Mm. För att reda, komma till rätta med det. Och kan man jobba så att man mer effektivt så kan man freda resurser för att utreda livsstilsbrotten eller andra brott. Och, så att det finns ju liksom en, den här organisationsfrågan måste man verkligen betona. Den är jätteviktig. Och sen instämmer jag också att vi måste få till ett system som gör det lätt att få ut sina pengar. Men där vill jag återigen också lyfta bankernas faktiskt ansvar gentemot bedrägerioffer. För det är en otroligt viktig del. Och sen vill ju vi också att man ska ha rätt till målsägande beträde i överrätt. Det är någonting som togs bort i stor utsträckning i alla fall. Men det är någonting som faktiskt betyder mycket att man har ett målsägande beträde även i nästa instans i hovrätt. Mm. Mm. Annika, du får en minut också. Varsågod, glöm inte micken. Ja. Så kör vi. Nej, men väldigt kort. Vi måste naturligtvis ha en och kan förvänta oss, tycker jag också politiskt efter de här åren, en mer välfungerande polis. Man har fått enorma resurser. Det är länge sedan den här omorganisationen gjordes. Nu måste man också steppa upp när det gäller leveransen. Men framförallt så skulle jag också bara vilja komma tillbaka till det som kanske inte har pratat så jättemycket om idag när det gäller liksom brottsofferperspektivet. Alltså det är ju en ganska absurd bild man får när man tittar på hur många kockar som är inblandade i soppan kring ett brottsoffer.
och hur dåligt den här samordningen fungerar. Ni nämnde tidigare här i inledningen att vi har föreslagit någon form av taskforce. Allting ska ha så coola namn nu för tiden. Men där tror jag att det finns absolut en potential för oss att kunna bli överens med regeringen i att föreslå en bättre samordning och krafttag när det gäller det här. Och det andra är att vi har ju också föreslagit en brottsofferlag där vi samlar liksom brottsoffers rättigheter på ett och samma ställe. Det skulle vi jättegärna vilja se också händer under den här perioden. Och sen inte förenkla problemet avseende resurser till de olika instanser som vi nu pratar om behöver samordna sig. Där finns ett problem idag. Tack så mycket. Tack ska ni ha alla tre, Malin, Fredrik och Annika. Ni får sätta er ner igen, tänker jag. Så ska Magnus som... Tack så mycket. Så Magnus, du drog in oss i detta, eller på att säga, så nu får du ta oss ur det också. Jag tänker, kan inte du bara kort försöka utifrån eftermiddagen här och kanske i stora drag sammanfatta lite grann. Vad ser du? Vad kommer hända härnäst? Har vi blivit något klokare? Nej, men jag är hoppfull. Jag tror att tiden är mogen för att sätta brottsoffren åter i centrum. Och det är också en naturlig del om man nu talar om ett systemskifte eller ett paradigmskifte. För vad kan vara viktigare än att just säkerställa att alla de som drabbas av brott faktiskt får hjälp, stöd och skydd i så stor utsträckning som möjligt. För det är ju det där, som jag sa, vaccinet mot att söka sig andra vägar till upprättelse. Och som vi pratade med Lars Trägård om bland annat, så det är inte oerhört många hundratals år sedan som vi var ett klansamhälle i vårt land. Vi har ett klansamhälle i Sverige idag också, i vissa av våra utsatta områden. Det fanns skäl till att vi lämnade det. Vi vill inte tillbaka till ett klansamhälle. Men problemet är ju att alla som drabbas av brott vill bli sedda, ha någon form av upprättelse. Och får man det inte, känner man inte den där, har inte polisen, har inte rättsväsendet, legitimiteten, har vi inte tillit till dem, då finns det en påtaglig risk att man söker sig andra vägar för att få upprättelse som drabbad individ eller företagare. Så att egentligen är det förvånande att inte våra politiker på ett tydligare sätt har sett och också i praktiken säkerställt att brottsoffer är i fokus. Men med allt annat som händer nu, ni vet, ibland måste det bli tillräckligt dåligt för tillräckligt många innan man gör något. Och jag tror att vi är där också inom det här området. Så att jag har en stor förhoppning att på brottsofferveckan 2025, vad länge det låter. Det låter jättelångt fram, men det är faktiskt på ett år. Ja, men då står vi här och så kan vi se faktiskt, inte bara att vi så att säga har någon tro att vi kan lagstifta oss bort från det, för det går ju inte. Det är en viktig del, men att vi har sett också förändringar i praktiken, eller börjar se. Så att jag är hoppfull och vi kommer följa det här förstås och hålla våra politiker accountable. Mm. Ja, precis. Och tala om ansvar. Ja, ja, men absolut. Tack så jättemycket, Magnus. Det får bli de avslutande orden för det här årets nationella brottsoffervecka. Vi är tillbaka nästa år, eller på att säga, men vi har ju också våra månatliga debattkvällar på pressklubben här i Stockholm där vi pratar de här frågorna. Där kommer vi följa upp detta utifrån olika teman och sakfrågor som rör just brottsutsattas möjligheter och rätt till hjälp, stöd och skydd. Så håll utkik efter dem och kom dit och diskutera och ha en debatt om detta, så driver vi på den utvecklingen under tiden också i väntan på nästa nationella brottsofferveckan. Men stort tack för i år då, alla som har varit med här under veckan, alla ni som har tittat och deltagit i debatten. Stort tack och på återhörande säger vi.